idag tänkte jag visa experimentet bakpulverboll. Och det experimentet måste man utföra utomhus. Därför har jag förflyttat mig utomhus. Och för att göra det här experimentet behöver man bakpulver såklart. En tom leksaksbehållare från ett kinderägg. Och vatten. Ja, då kör jag igång. Och jag börjar med att öppna behållaren. Så att den blir i två delar. Sen häller jag ner en tesked bakpulver i en av delarna. Det spelar inte någon roll vilken del man tar. Jag väljer den större. Sådär. Och sen tar jag och häller ungefär en tesked vatten i den andra halvan. Nu gäller det att vara snabb. Nu ska jag snabbt sätta ihop båda halvorna och sen ska jag skaka om behållaren och lägga ner den på ett plant underlag och ta skydd. För nu smäller det. Tönt var det här! Eld i berget! Ta skydd! En bakpulverbomb! Så ni vet nu hur man gör en ofarlig bomb. Det var i köket, men kom ihåg att den måste avfyras utomhus. Ja, och hur fungerar det här experimentet nu då? Jo, det fungerar så här att när man blandar vatten och bakpulver reagerar de här med varandra i en kemisk reaktion. Och då bildas återigen gasen koldioxid. Och när jag stänger in gasen koldioxid i den tomma leksaksbehållaren så byggs det upp ett tryck in i behållaren. Och till slut blir trycket så högt att behållaren öppnas med en jädra smäll. Så fungerar det. Nu vet ni att bakpulver kan man inte bara baka med, utan att det kan vara ett riktigt sprängämne också. Tack för mig allihopa! Och vi ses igen med ännu ett experiment.